Självhushållning. Att själv odla sin mat. Odla, äta, leva och sova. Tillbaks till ursprunget. Slippa gå till jobbet och, missförstå mig nu inte, men kanske få förfalla en smula. Det låter som ett underbart liv. Nästan för bra för att vara sant. Så det är ju egentligen så här man skulle vilja leva. Att man hade liksom självhushåll, att man inte jobbade utan att man bara... Tänk att hoppa av allting, liksom hela karusellen och bara... Liksom gå tillbaka till det här ursprungliga när man odlar sin egen mat och bara... Så det. Känner jag. Nej men alltså riktigt sådär, så att man... Skita i jobbet liksom, visst hade det varit skönt? Så känner jag. Men det är en fin dröm. Nej, men faktum är att jag för min del, nej, men för min del så känns det som att det mycket väl skulle kunna vara någonting som jag... Ja, jag skulle kunna hoppa av jobbet vilken dag som helst. Är du galen eller? Nej. Så kan man inte göra. Hoppa av jobbet. Ditt jobb är ju här. Du har ett jobb ju. Du kan inte bara lämna den. Men klart man kan. Man måste ju vara trogen mot sig själv. Är du allvarlig så här? Ja, men om man känner så här... I magen, då måste man lyssna på sin mage, det är så. Då kan programmet man inte hålla, då? Då kan man inte hålla på att ta hänsyn till att man har... Oss, menar du? Nej, men liksom vad är det? Lite det, så. Var det värsta. Nej, men lite så. Om du lämnar, vad ska hända med oss då? Ja, vad ska vi göra med programmet? Ja, ska jag och John sitta här och kuckilura i trädgården själva? Det blir ju helt fel. Det är klart att ni kan. Glöm alltså... det. Ja, men jag tycker så här, jag får ta ansvar för mitt liv. Du vet vad vi har sagt om känslor innan. Köld, hunger, det är känslor. Det är också bara en känsla. De kan man... ignorera. Gå hem, ta en kopp kaffe, sov på saken. Du kommer må mycket bättre imorgon. Ät ditt ägg. Du tränger.